Ja, alltså helt ärligt, jag är jävligt besviken. Jag är jävligt besviken. Jag går in på YouTube varje dag. Jag ser svenska YouTubers lägga upp klipp. Jag blir lurad. Jag blir clickbaitad. Ja, ni kan sitta som ett frågetecken och tänker, vadå clickbaitad? Vad är det? Clickbait är typ det jag brukar göra alltså. Jag är besviken på YouTubers. Jag är ärlig. Det är bara så. Jag finner faktiskt inga ord. Ni kanske inte märker de där små detaljerna, men när man är själv YouTuber, då märker man de där lilla extra grejerna de där YouTubersna gör för att lura er. Mm. Det gör man. Jag använder absolut inte någonting av de där grejerna. Jag kör 100% legit, bara att ni ska veta det. Så gott folk, nu jävlar ska vi hata lite på svenska YouTubers. Ja, det kommer bli tufft, det kommer bli mycket gråt, svett. Ja, men det är det värt. För nu jävlar, nu håll i er. För nu kan du kanske bli exposad. Matte Smush, ja, vi alla har hört talas om Matte Smush. Han säger att han har mustasch och grejer, men har han egentligen det? Nej Matte, det har du inte. Och sen håller han på med sina stuntsvideos. Men Matte, du är inte bra på det. Wow. Här skriver han stunt som fan. Ja, du kollar Matte. Matte, det är inte ens du som kör. Det här är inte du. Det där är inte du. Det där är inte Matte. Där är Matte. Okej, här är Matte. Kallar han det där för stunt? Alltså, Matte, det är så cringe. Det är så cringe att du kallar det här för stunt. Jag ska visa er vad stunt är alltså. Vi har faktiskt en väldigt bra stuntvideo på min YouTube-kanal. Här ser vi en video jag gjorde för 2 år sedan ungefär. Ja, jag säger bara håll i hatten nu, för alltså det här är stunt. Matte, håll i det, för här kommer bästa stuntet. Såg ni eller? Jag kan replay. Alltså Matte, släng dig i väggen. Alltså det här är så jävla mycket bättre än vad fan är det här liksom. Ludse. Ja, vi alla vet vem Ludse är. Den där FIFA-youtubern som gick över till CSGO och tror att han är något. Betting, gaming, share, unboxing. Unboxing, betting, hur du säljer skins. Tjena sammans, välkommen tillbaka till en ny video. Tack. Jag är så jävla taggad och glad så att det inte är fucking sant alltså. Om du skulle vilja betta lite på roulette eller spela coinflip, gå in på csgopolygon.com, gör den här länken i beskrivningen. Men vänta lite Ludde, du gör reklam för CSGO Polygon, men du gör en sponsrad video för Hellcase. Hellcase, gillar ni att Ludde gör det här? Det luktar lite sellout. Om du skulle vilja betta lite. Ja men igen Ludde, driver du? Om du skulle vilja betta lite på roulette eller spela coinflip, gå in på csgopolygon.com, gärna länk i beskrivningen. Och glöm inte att uppgöra vattnet med Ludse, så får du lite gratis internet. Vänta, du säger att man ska gå in på csgopolygon och betta. Och sen, en sekund efter så gör du en video på CSGO Arena så att man ska gå in och betta där. Vilken sida ska jag gå in på och betta? Jag är confused. Är det Polygon som gäller, eller vad fan är det? Är det CSGO Arena, eller vilken fan var den andra sidan? Öppna lådor, knife unboxing. Man ser att han får en rad kniv där. Okej, jag måste fan se vilken knife han får. Tjena samma. Nu ska se när han får sin crimson web. Nej, eller vad kostar den? Det var på thumbnailen så fick han en crimson web. På thumbnailen fick du en crimson web, Ludde. Knife unboxing, ja men Ludde, no fucking shit, det är en fucking knivlåda. Det är klart som fan, det är en kniv i lådan. Det gör ont i själen. Jag blev precis lurad. Falken TV, ja, det är säkert igenan. Mm, det gör jag med. Jag satt och kollade häromdagen på en video, Falken. Och jag måste säga att jag är jävligt besviken här också. Jag ser att det står Smurf with Falken och det är så Espanol edition. Och jag tänkte bara, shit vad kul, inte någon ryssar eller polacker den här gången. Nu är det lite Espanol alltså. Jag blev redan lurad innan jag gått in på videon. Det står Smurf with Falken och så är det de ryska färgerna. Ni ser de här färgerna? Ja, det är exakt de färgerna i texten. Man skrev Espanol edition. Det jag kände bara, okej, men han kanske gjorde något fel. Så vi går in på videon och jag ger han en visning. Och då ger jag han en slant liksom. För en visning är en peng liksom. Ni vet, det är dags, pojkar och flickor. Det här är en rysk flagga, Ludde. Och du skriver Espanol edition. Jag ska ta det här jävla Espanol och fan googla, Ludde. Espanol, ja, Espanol. Ja, vad jag ser så är det inte. Ja, det är för fan i Spanien, Falken. Du lurar dina tittare. De kommer in och är taggade på Espanol. Liksom Olla, Tengo Samuel liksom. Och så kommer man in här och ser en rysk flagga. Jag förväntar mig det liksom lite mucho grande och med Gusta i Nadar eller vad fan det heter. Ingenting med Espanol. Ingenting med Espanol. Alltså jag... När vi ändå snackar om clickbait. Ja, här har vi då. Rätt framför oss. Sigge. Vi alla vet om Sigge. Ja. Känner för sina clickbait. Ja. Idag ska jag visa er att det här är clickbait. Detta är det läskigaste jag har sett. Okej. Okay. Nu ska vi se om det är så läskigt då.
Sigge, det här är inte läskigt. Det här är inte läskigt någonstans. Vad är det läskiga det här? Shit. Tagga ner. Men det här är inte läskigt, det här är bara hemskt. De kraschar med ett plan, de dör. Det är inte läskigt, det är hemskt, de dör. Det här är det hemskaste jag har sett. Sigge, döp om videon till det om du ser det, jag ber dig. Det där är bara hemskt. Det där är bara jävligt hemskt. Ingen av dem lär ju överleva och det är jättehemskt. Man ser basically på när personen dör. Det är inte min grej alltså. Jag blev clickbaitad. Falken har svarat mig. Jag skrev besviken och han skrev svara snap. Nu ska vi svara han på snap. Tack folk, det var nog allt för den här videon. Hoppas du tyckte det var bra och kom ihåg att allt var bara på skoj. Alltså jag känner typ alla de här och de typ, alltså de vet att jag driver. Och hoppas att ni förstod också att jag drev, att jag var ironisk. Men jag ville bara göra en rolig video typ så här. Hata på youtubers, jag vet inte riktigt om någon har gjort någon sån video förut. Men det är typ att man så här roastar folk lite så här. Man liksom letar så här fel och liksom försöker liksom bara vara jobbirriterande. Jag vet inte riktigt hur man ska förklara det. Det var jävligt kul att göra den här videon. Så glöm inte att ge videon en tumme upp och prenumerera på kanalen om ni är nya. Och glöm inte hashtagga team vet vad så. Nej, jag ska bara. Nej, men glöm verkligen inte det att den här videon var på skämt. Alltså jag menar verkligen inte att jag sa allting. Det var bara ett joke. Och jag hoppas ni fattar det helt enkelt. Glöm inte för mig på Instagram, Twitter, Snapchat, allting. Sampe vet på Twitter och Instagram och sen Samuel STRO på Snapchat. Allt finns i beskrivningen. Följ med där, det är as nice. Annars hörs vi och syns i nästa video. Peace out.